Tja, det är Mackan och jag har en G36C som jag fick idag när jag fyllde år. Det finns ett till magasin där. Jag ska visa en sak nu som är smart och bra. Det är två saker som är bra. Man kan koppla ihop magasinen. Det är som... Det finns sådana där. Först är man fast den där, sen är man fast den där. Då har man ett dubbelmagasin. Så man kan ladda om snabbt. Jag kan visa när jag laddar om. De här är goda. Man laddar mycket snabbare. Jag vet inte om man ser det. Men jag har magasin för det där. Det är så där. Ja. Och sen om man tar i magasinen. Som är sådär. Sådär. Jag laddar inte sin mot. Så jag har double i det uppe. Sen siktet är jättebra. Ser man. Kan ta något mörker. Finns som en plus i mitten. Annars är det här siktet. Om man ska höja den här öglan. Som man har på MVC om man inte har något annat sikte. Jag har snart skjutit typ 2000 skott. Det är full auto. Jag tror inte att jag har något i den här. Det är kanske lagt lite högt. Det var lite väldigt enkelt skott. Kan man säkra. Min avskrull. Sen är en Desert Eagle också. Tjabang!